Den felande länken av Mikael Askergren. Ett gatoregleringsförslag för ett bortglömt hörn av Stockholms city. Förslaget ursprungligen publicerat i tidskriften Arkitektur nummer 8 2008. Status quo 2008. En gyttrig kåkstad sträcker sig mellan Bolindersplan och Riddarfjärden. Alla som närmar sig city från Hantverkargatan och Norr Mälarstrand tvingas över Stadshusbron in i trafikspagettin på Tegelbacken. För de flesta Kungsholmsbor är det lättare att ta sig till Norrmalmstorg eller Stureplan än till Sergels torg. Sergels torg sitter inte ihop med den västra halvan av Stockholm. Föreslagna rivningar i kvarteret Glasbruket och Pilträdet. Med undantag för ett relativt nybyggt äldreboende i Klara viaduktens fond handlar de föreslagna rivningarna uteslutande om låg skjulliknande bebyggelse i ett, med tanke på det citynära läget, underutvecklat stadsavsnitt. Jag tar om den bilden. Föreslagna rivningar i kvarteret Glasbruket och Pilträdet. Med undantag för ett relativt nybyggt äldreboende i Klarabergsviaduktens fond handlar de föreslagna rivningarna uteslutande om låg, skjulliknande bebyggelse i ett, med tanke på det citynära läget, underutvecklat stadsavsnitt. Kvartersstruktur efter genomförda rivningar i kvarteren Glasbruket och Pilträdet. Den nya gatan föreslås något vidgad, såväl i norr vid Kungsholmsgatan som i syd, närmast Riddarfjärden. För att utöver en för trafiken funktionell och nyttig direktförbindelse mellan Klarabergsviadukten och Hantverkargatan och Norr Mälarstrand för den delen, erbjuda en bättre visuell kontakt och direkt siktlinje mellan den idag mörka och dammiga Kungsholmsgatan och Riddarfjärdens vattenrum. Den nya gatan möjliggör nya sätt att röra sig i och att använda sig av staden. Framförallt kommer de Kungsholmsbor som lever och verkar längs Hantverkargatan och Norr Mälarstrand inte att känna sig lika avskurna från Stockholm City som de gör idag. Den nya gatan möjliggör nya kollektivtrafiklösningar. Buss från Hantverkargatan direkt till Centralen och Sergels torg istället för omvägen via röriga Tegelbacken och trånga Fredsgatan till Norrmalmstorg. Jag tar om den bilden. Den nya gatan möjliggör nya kollektivtrafiklösningar. Buss från Hantverkargatan direkt till Centralen och Sergels torg. Jag tar om det en gång till. Den nya gatan möjliggör nya kollektivtrafiklösningar. Buss från Hantverkargatan direkt till Centralen och Sergels torg istället för omvägen via röriga Tegelbacken och trånga Fredsgatan till Norrmalmstorg. Spårvagn hela vägen från den nya bostadsbebyggelsen på nordvästra Kungsholmen via Centralstationen och Sergels torg till de nya stadsdelar som planeras i Södra Värtahamnen och på Loudden. En spårvagnslinje som förenar innerstadens viktigaste parker och vattenrum hela vägen från Skansen och Gröna Lund i öst via Strandvägen och Norr Mälarstrand till Smedsudden och Rålambshov i väst. Kvartersstrukturen i Stockholms innerstad 1940, före cityregleringen. Ingen vägbro, ingen viadukt i Klarabergsgatans förlängning. Planförslag från 1946. En ny viadukt över Vasagatan och Klara sjö samt en ny gatuförbindelse mellan Bolindersplan och Norr Mälarstrand föreslås. Planförslag för Östra Kungsholmen från 1962. Förslagets motorvägsliknande trafiklösning med planskilda korsningar vid både Kungsholmsgatan och Hantverkargatan förverkligades aldrig. Framtidens Stockholm. Med den nya citys nya esplanadsystem av huvudgator i en båge spänd hela vägen från Nybroviken i öster via Sergels torg och Centralstationen till den föreslagna nya gatan mellan Bolindersplan och Riddarfjärden i väster.
Den motorvägsliknande förbindelselänk förbi stadshuset och Kungsholms kyrka som han skissat på 1962 blev aldrig av då när det begav sig. Kanske för att det inte fanns kraft att genomföra en reglering på en plats som rent geografiskt låg utanför det nya citys egentliga gränser. Klara sjö utgjorde ju det nya citys gräns i väster. Både i nord och i öst fanns redan fungerande anslutningar till den existerande kvartersstrukturen, nämligen Sveavägen respektive Hamngatan. Men i väst saknades en sådan existerande anslutning och en sådan anslutning blev aldrig byggd. Att inte genomföra cityplanens västra anslutning till Nedre Kungsholmen har varit ödesdigert. Man kan påstå att hela den stora investeringen i ett nytt city, jag tar om den bilden, eller det stycket. Att inte genomföra cityplanens västra anslutning till Nedre Kungsholmen har varit ödesdigert. Man kan påstå att hela den stora investeringen i ett nytt city varit förgäves så länge en sådan västförbindelse inte blir av. Sergels torg kommer aldrig att bli en knutpunkt i staden i verklig mening för en city länkar samman med Kungsholmen lika effektivt som med Norrmalm och Östermalm. Så länge Sergels torg förblir avskuret från västra Stockholm kommer Kulturhuset och Stadsteatern alltid att befinna sig i ett slags urbant bakvatten och Sergels torg alltid att förbli en, så att säga, död plats. Förslagets nya gata får således konsekvenser inte bara för Stockholms innerstad. Den får konsekvenser för hela Stockholmsregionen. Alla tjänar på att Klarabergsviadukten blir något mer än bara en glorifierad påfartsramp till Klarastrandsleden. Jag tar om det stycket. Förslagets nya gata får således konsekvenser inte bara för Stockholms innerstad. Den får konsekvenser för hela Stockholms region. Jag tar om det stycket en gång till. Förslagets nya gata får således konsekvenser inte bara för Stockholms innerstad, den får konsekvenser för hela Stockholmsregionen. Alla tjänar på att Klarabergsviadukten blir något mer än bara en glorifierad påfartsramp till Klarastrandsleden. Alla tjänar på att Sergels torg sitter ihop med hela den omgivande staden bättre än idag. Ett i öst-västlig riktning ständigt genomströmmat city är ett mer levande city. När cityomvandlingens felande länk förverkligas är det naturligtvis inte längre aktuellt med några planskilda korsningar. Bilister och cyklister och flanerande turister och pensionärer som sitter på parkbänkar och matar duvor samsas alla om ett och samma stadsgolv. Den nya platsbildningens föreslagna timglasform motiveras helt och hållet av den specifika situationen på Östra Kungsholmen. Jag tar om det stycket. Den nya platsbildningens föreslagna timglasform motiveras helt och hållet av den specifika situationen på Östra Kungsholmen. Men timglasformen råkar ha ett par mycket berömda syskon ute i världen. Dessa syskontorg kan båda två tjäna som referenser i en diskussion om vilket slags framtid man önskar sig kring Bolinders plan på Kungsholmen. Å ena sidan Piazza di Spagna med Spanska trappan i Rom. Å andra sidan Times Square i New York. Varför inte satsa på en citymässig nybebyggelse i området istället för den slitna kåkstad som står där idag? Varför inte ett Nobelcenter, Nobelmuseum och en stor aula för Nobelprisutdelningen granne med stadshuset och Nobelfesten? Man ska avsluta det man påbörjat av Mikael Askegren. Stockholmarna har ett neurotiskt förhållande till city. Missnöje med stadsdelen i stort projiceras på enskilda byggnadsverk som får kläskott för att helheten fungerar dåligt. Som om city skulle börja fungera bättre om kulturhuset revs eller Tegelbacken flickade fler träd. Jag tar om allt från början. Man ska avsluta det man påbörjat av Mikael Askergren. Stockholmarna har ett neurotiskt förhållande till city.
Missnöje med stadsdelen i stort projiceras på enskilda byggnadsverk som får klä skott för att helheten fungerar dåligt. Som om City skulle börja fungera bättre om kulturhuset revs eller Tegelbacken fick fler träd. Problemet med Sergels torg är inte Sergels torg. Sergels torgs och Tegelbackens problem löser man effektivast på Kungsholmen genom att knyta samman Klarabergsgatan med Hantverkargatan och Norrmälarstrand. Det var den slutsatsen jag hoppades läsarna skulle dra av mitt gatureglering. Jag tar om det stycket. Det var den slutsatsen jag hoppades att läsarna skulle dra av mitt gatureglingsförslag med rubriken Den felande länken i arkitektur nummer 8 2008. Istället har man inte sällan läst det som citat ett bilförslag slutcitat. Man har vad jag förstår associerat till 1967 års cityplan och till det motorvägsutseende som Klarabergsgatans förlängning västerut hade då. Doserade kurvor och planskilda korsningar. Men städer har funnits mycket längre än det funnits bilar. Impulsen att knyta samman viktiga gator med varandra har aldrig handlat om bilar i första hand. Det har alltid handlat om att göra bättre. Jag tar om det stycket. Men städer har funnits mycket längre än det funnits bilar. Impulsen att knyta samman viktiga gator med varandra har aldrig handlat om bilar i första hand. Det har alltid handlat om att göra städer bättre att leva och vistas i. Städer som är bra att leva och vistas i kännetecknas av ett generellt och finmaskigt gatunät i vilket stadens invånare kan röra sig så fritt som möjligt i alla riktningar, också stadsbor utan bil. Jag tar om det stycket en gång till. Men städer har funnits mycket längre än det funnits bilar. Impulsen att knyta samman viktiga gator med varandra har aldrig handlat om bilar i första hand. Det har alltid handlat om att göra städer bättre att leva och vistas i. Städer som är bra att leva och vistas i kännetecknas av ett generellt och finmaskigt gatunät i vilket stadens invånare kan röra sig så fritt som möjligt i alla riktningar. Också stadsbor utan bil. När jag nyligen, i februari 2009, bläddrade i tidskriften Arkitektur av årgång 1919 fick jag av en lycklig slump syn på Erik Gunnar Asplunds förslag till hur bangårdsmarken vid Klara sjö skulle kunna bebyggas om stambanan och centralstationen flyttas bort från City, vilket var något som debatterades livligt på den tiden. Också i Asplunds förslag har Klarabergsgatan förlängts väster och söderut hela vägen till Norrmälarstrand. Men ingen skulle kunna påstå att Asplunds förslag är citat ett bilförslag slut citat. Varken Klarabergsgatan eller dess förlängning har breddats. Det behövdes ju inte då. 1919 fanns ju ingen bilism. Det var således inte för att bereda plats för fler bilar i City som man 1919 ville knyta samman Norrmalms och Kungsholmens viktigaste affärsgator. Det handlade om något annat. Asplund var inte ensam om att drömma om Klarabergsgatans förlängning till Riddarfjärden. 1915 års barngårdskommission skissade på liknande lösningar. Cyrillus Johansson och P.O. Hallman likaså. Och när det till slut bestämts att centralen trots allt skulle ligga kvar där den låg, då dröjde det inte längre förrän Albert Lienberg i 1928 års, jag tar om det stycket. Asplund var inte ensam om att drömma om Klarabergsgatans förlängning till Riddarfjärden. 1915 års barngårdskommission skissade på liknande lösningar. Cyrillus Johansson och P.O. Hallman likaså. Och när det till slut bestämts att centralen trots allt skulle ligga kvar där den låg, då dröjde det inte länge förrän Albert Lilienberg i 1928 års generalplan presenterade idén att förlänga Klarabergsgatan västerut ändå i form av en viadukt över järnvägsspåren. Så stark var Klarabergsgatans längtan efter Hantverkargatan och Norrmälarstrand. Vi har väl alla under våra uppväxtår haft föräldrar eller lärare som försökt inskärpa i oss att man ska avsluta det man påbörjat. Så sant som det är sagt. Det är hög tid att fullborda Citys ännu ofärdiga nya infrastruktur så att Stockholms centrum äntligen får ett gatunät som faktiskt fungerar. Om inte annat så för Sergels torg och Tegelbackens skull.
Två, tre flugor i en smäll av Mikael Askergren. Det blir inget jättebibliotek i observatorielunden. Nu vill man avlasta... Jag tar om det. Det blir inget jättebibliotek i observatorielunden. Nu vill man avlasta huvudbiblioteket med ett nybygge någon annanstans i staden istället. Bra. Slussen har nämnts som möjlig tomt. Mindre bra. Det finns bättre sätt att lösa stadsbibliotekets problem. Sätt som inte bara tillfredsställer SSB utan samtidigt löser flera andra problem i staden. Lösningar som slår två, tre flugor i en smäll. Stockholmarna har till att börja med redan byggt framtidens ideala storbibliotek. Kulturhuset vid Sergels torg. Låt läsesalongen och Stockholms stadsbibliotek expandera sin verksamhet i Sergels torg, våningsplan efter våningsplan och med tiden ta över hela kulturhuset. Att huset redan står där är bara ett starkt ekonomiskt argument. Nej, jag tar om det. Att huset redan står där är bara det ett starkt ekonomiskt argument. Ett stort mått av arkitektonisk dignitet får man på köpet. Men framförallt har läsarsalongen alltid fungerat väl vid... Nej, jag tar om det stycket. En gång till. Att huset redan står där är bara ett... Jag tar om det ännu en gång. Att huset redan står där är bara det ett starkt ekonomiskt argument. Ett stort mått av arkitektonisk dignitet får man på köpet. Men framförallt har läsarsalongen alltid fungerat väl vid Sergels torg eftersom bibliotek håller öppet under kontorstid. Man hoppades nog från ansvarigt håll att en stadsteater vid Sergels torg skulle fungera lika bra som läsesalongen gjort. Att en teater där skulle liva upp i city också efter kontorstid. När läsesalongen stängt och plattan ligger öde. Men istället hastar alla över plattan ner i tunnelbanan för att så snabbt som möjligt ta sig någon annanstans när föreställningen är slut. Dessutom har stadsteaterns stackars publik i mellanakten fått hålla till godo med att vimla i en slabbig kafeteria istället för en regelrätt teaterfoajé. Trist. Bygg inte ett nytt storbibliotek. Bygg ett nytt teaterhus åt stadsteatern istället. Och det blir inte nödvändigtvis dyrare. Man tar ju med sig det befintliga scenmaskineriet till det nya huset i så fall. Och bygg det nya teaterhuset där man gärna vistas också efter mörkrets inbrott. Således inte vid Slussen. Bygg på Kungsholmen till exempel. I den citynära men märkligt underexploaterade trakten kring stadshuset. Förläng förresten också affärs- och flanörstråket Hamngatan-Klarabergsgatan ner till Norrmälarstrand och till Stadsteaterns nya hus vid Riddarfjärden. Om inte för den nya Stadsteaterns... Jag tar om det. Förläng också affärs- och flanörstråket Hamngatan-Klarabergsgatan ner till Norrmälarstrand och till Stadsteaterns nya hus vid Riddarfjärden. Om inte för den nya Stadsteaterns så för Tegelbackens och Sergels torgs och Västra Citys skull. Tillbaka till kulturhuset. När stadsteatern flyttar ut flyttar stadsbiblioteket in till ett pampigt, värdigt, kul hus med gott om plats både för massvis av besökare och för rejäla bokmagasin. Den väldiga rumsvolym som hittills inrymt såväl riksdagens plenisal som en hel proscenieteater med komplett scenmaskineri får bli Celsingbibliotekets stora centralhall. Ett minst lika mäktigt rum som Asplunds rotunda på sitt sätt. Och dagsljusbelyst förstås, precis som Celsings plenisal en gång var. Bokmagasin i flera våningar ryms utan problem under centralhallens golv. Till centralhallen kommer man via en lång rulltrappa liknande den som en gång transporterade riksdagsmän till Celsings plenisal. Från centralhallens väldiga rumskub når man sedan i sin tur vart och ett av alla våningsplanen i glashuset mot torget. I glashuset återfinns referensbibliotek, tidskrifter och tidningar, musik och film samt inte minst stora läsesalar med studieplatser för studenter och allmänhet. Utomhuscafé på takterrassen sommartid, månne. För övrigt anser jag att vi stockholmare borde ta tillfället
Jag tar om det. För övrigt anser jag att vi stockholmare borde ta tillfället i akt nu när Stockholms stadsbibliotek av allt att döma kommer att expandera rejält på en hel mängd platser i stan, inte minst vid Sergels torg förhoppningsvis. Att samtidigt låta biblioteksverksamheten i motsvarande grad krympa vid Observatorielunden så att vi kan återställa Asplunds bibliotek i det skick byggnaden var vid invigningen. Jag tar om det stycket. För övrigt anser jag att vi stockholmare borde ta tillfället i akt. Jag tar om det ännu en gång. För övrigt anser jag att vi stockholmare borde ta tillfället i akt nu när Stockholms stadsbibliotek av allt att döma kommer att expandera rejält på en hel mängd platser i stan. Inte minst vid Sergels torg förhoppningsvis. Att samtidigt låta biblioteksverksamheten i motsvarande grad krympa vid Observatorielunden så att vi kan återställa Asplunds bibliotek i det skick byggnaden var vid invigningen 1928, det vill säga riva den faktiskt mindre lyckade tillbyggnaden från 1930-talet. Asplunds bibliotek var mer spännande som byggnad när rotundan ännu omgavs på bara tre sidor av läsesalar och dess höga cylinder ännu inte byggts för på baksidan. Skulptural arkitektur och dess Asplunds bibliotek var spännande som byggnad. Jag tar om det ännu en gång. Asplunds bibliotek var mer spännande som byggnad när rotundan ännu omgavs på bara tre sidor av läsesalar och dess höga cylinder ännu inte byggts för på baksidan. Skulptural arkitektur av det slaget tål inte om- och tillbyggnader särskilt bra. Redan 1930-talets tillbyggnad var en tillbyggnad för mycket. Asplund ritade visserligen själv tillbyggnaden, men innerst inne ansåg han nog att den var ett provisorium, ett sätt att vinna tid. Det provisoriet har vi nu ett gyllene tillfälle i historien att äntligen göra oss av med. Det är utan funkistillbyggnad, det är med rotundans imponerande trumma exponerad i sin fulla höjd som stockholmarna bäst förvaltar arvet efter Asplund åt eftervärlden. Appendix, februari 2010. Det var i mars 2008 som jag frenetiskt började blogga om framtiden för Asplunds bibliotek och för Celsings kulturhus. Artikeltexten ovan, som publicerades i tidskriften Arkitektur 2009, är alltså en omarbetning av material från min blogg. Då, när jag bloggade 2008, då visste inte jag att Johan Mortelius, professor i arkitekturhistoria vid KTH, också lekt med tanken att riva funkistillbyggnaden i samband med en recension som han skrev, en recension av tävlingsbidragen i den då pågående bibliotekstävlingen, tävlingen om Stockholms stadsbiblioteks utbyggnad. Recensionen publicerades i tidskriften Arkitektur nummer 2, 2007. Jag läste aldrig Johan Mortelius recension av finalisterna i den ännu ej avgjorda tävlingen och missade därför också recensionens slutkläm, vilket bestod av ett förslag att riva 1930-tals tillbyggnad. Jag tar om det stycket. Jag läste aldrig Johan Mortelius recension av finalisterna i den ännu ej avgjorda tävlingen och missade därför också recensionens slutkläm, ett förslag att riva 1930-tals tillbyggnaden och att frilägga Asplunds cylindertrumma i samband med förverkligandet av ett nytt storbibliotek på granntomten. Och, tro det eller ej, inte heller tidskriften Arkitekturredaktion gjorde mig 2009 uppmärksam på Johans visserligen mildare formulerade, mer undanskymda, men dock rivningsförslag i samma tidning ett par år tidigare. Detta påpekades för mig istället av professor Mortelius själv efter publiceringen av mitt eget rivningsförslag i tidskriften Arkitektur. Men Johans påpekande gjorde mig bara glad att en riktig professor faktiskt också tycker att man kan riva funkistillbyggnaden. Det är ju toppen. Det är ju mitt eget förslag och mitt eget resonemang mer tyngd, inte sant.